Opp, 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 opp. Vad har jag sagt åt dig? Varför kan jag inte hugga dig för? Åh! Då, god afton, gott folk, gott afton, välkomna till en ny alldeles spridlande video på min kanal. Jag heter Tomo och idag ska vi fortsätta med The Raft. Okej, är ni redo att överleva ute på havet igen? Är du redo, herr haj? Är du redo? Jag vill veta om du är redo. Berätta för mig. Nej, det behöver du inte alls berätta. Vi klarar oss själva här. Vi klarar oss själva. Vad är det där för någonting? Drinkable water? Ah, jag har inte plats. Det här behöver vi ordna till. Det här behöver vi fixa, hörni. Det här behöver vi verkligen fixa. Vi behöver lägga i lite skit här. Vi behöver lägga ner lite saker vi inte behöver. Den där behöver vi inte just nu. Vi lägger ner potatisen. Vi lägger ner lite... Jag är taggad inför den här rundan av Raft. Och det ska jag berätta varför... Vad fan? Där. Jag ska berätta varför. Varför går inte det där för? Så. Det är för att... Jag känner... Vart tog hajen vägen? Hajen. Ja, det var ett litet tag sedan jag spelade här, så jag känner mig... Fan! Försvann vattnet här nu. Okej, okay. Fair enough. Fair enough. Vi måste alltså bygga en ny mugg, måste vi göra. Crafta en ny mugg. Vi har inte tillräckligt med scrap, för det la vi där uppe. Vilken dålig start på den här videon. Men vi ska komma ikapp. Vi ska komma igen. Vi ska absolut greja det här, det lovar jag. Vi ska se till att inte dö. Vi ska crafta en mugg. Tome, Tome. Livet som överlevare. Va? Det är inte så jävla lätt alla gånger. Ska vi se. Vi ska fylla med vatten. Boom. Och sen ska vi... Så. Vart har hajen tagit vägen? Jo, jag är ganska taggad idag. För jag vill fortsätta bygga på vårat själva område här. Jag vill få till en finare vägg runt hela. Så att det känns tryggare. Och mer bovänligt. Och framförallt så har jag fått mycket bra idéer i nere i kommentarsfältet av er, mina vänner. Ni har kommit med jättebra idéer. Jag ska äta en potatis också. Vänta, har jag inte en färdig potatis någonstans? Där har en kokad potatis. Den tar vi istället. Käkar den. Mat har vi ganska bra, men det är sämre med vatten. Nu ska vi se. Nu kan vi dricka vatten. Så ja. Fyll på, boom. Oh, den här vill jag ha. Kom hit, kom hit, kom hit, tack så mycket. Då ska vi se, vi ska alltså bygga lite grann. Och samtidigt hålla koll på hajen. För nu var det ett tag sedan hajen attackerade oss. Och jag vet att han brukar komma under vissa intervaller. Och angripa vårat fina boende. Så, vi börjar med att sätta en foundation här. Boom, bam, smask, blask, musk. Så ja. Hajen, hajen, håll det borta. Håll det borta. Mm, just det. Oh, lite mer grejer. Det tackar vi för. Då ska vi se. Vi ska alltså ta och bygga en liten vägg här. Jag skulle vilja ha med window, alltså med fönster. Nu kör vi. Vad kostar det? Det kostar... Vi behöver mer plankor. Vi behöver verkligen mer plankor. Och jag behöver dricka vatten också. Herregud. Tomo, du måste ta hand om dig själv. You need to take hand of yourself. Det tar sån jävla tid att dricka sån här vatten. Jag måste nog sätta ut en till sån här vattendestillerare. Det är fan sant. För om det är just nu, det tar för lång tid att... Oj. Okej, okay, jag råkar bygga två stycken. Fair enough. Vi får sätta ut två stycken till. Och ska vi faktiskt ha två muggar till så att vi kan... hade bara en mugg till. Ska vi se. Fyll på en vatten, boom, släng dit den, boom. För de står och grilla lite där. Vi måste alltså tillverka en mugg till så att vi fyller upp alla våra vattendestillerare. Just det. Vi behöver även plantera en liten potatis. Vi ska plantera potatisar. Hör du då, hajen, jag vet att du snart vill attackera. Men det ska du veta, lilla hajen, att det ska du fasken inte göra. Nej, du ska ju fan i det, ska du se. Ska vi se. Den ska vi ta, vi ska ta. Nej, det är svårt att dra över ibland tycker jag. Så där. Här har vi mer plankor också, underbart. Lägger vi ihop det så. Vi behöver mer vatten. We need some water. Det är väldigt mörkt här under, vi skulle behöva sätta upp en till lykta. Plocka upp. Plocka upp. Så där. Nu ska vi ta och dricka lite. Dricka lite vatten. Så ja. Gud vad gott det var det. Fill. Cook.
Kuck! Nähä. Ej, vänta, jag tog upp två stycken glas. Eller två muggar. Jag tog upp två muggar ju. Vad är det här? Nej, vad konstigt. Upp. Du är fan i det här. Jag visste att du skulle komma. Jag visste att den här dagen någon gång skulle komma. Oh, det där var nära. Kan vi reparera den? Ska vi se. Reparera. Hajen vet du, det går inte att lita på den. Jag ska försöka omvandla den där hajen från en elak haj till en snäll vegan haj som inte vill äta mig. Så kan vi sitta och äta palmblad tillsammans på fredagkvällarna. Och ha det gött. Här ska jag plocka upp. Nej. Ja, vad konstigt hörni. Det verkar som att det var någon bugg där. När jag tog upp, när jag gjorde två stycken muggar. Ah, eller? Nu ska vi se här. Plocka upp den. Plocka upp den där. Jag kanske inte hade plats. Så då slängde jag ut den. Kan det ha varit så? Så kanske det var. Så var det nog. Jag hade inte tillräckligt med plats. Men du då? Lök, kan jag äta det? Men vad ska jag göra av allt då? Jag måste bygga en till. Det måste vara snabbare med nu. Jag måste bygga ett till förråd. Vi craftar ett till förråd. Det är fan viktigt. Så att vi kan lägga ner mer grejer. Vi får ta det här. Vi tar förrådet. Där säger vi. Det är jättebra. Perfekt. Tack så mycket. Och så lägger vi ner lite ved. Vi lägger ner lite palmblad. Palmblad är bra. Ja, men då vet vi det. Då var det därför. Ska vi se. Fyller vi på mer. Alltså, menyerna i det här spelet är ibland lite dryga. Men jag ska inte klaga. Jag ska absolut inte klaga. Nej. Jaha, den har varit uppfylld nu. Nu har vi två. Okej. Okay. Fair enough. Cook. Och cook. Och så tar vi och gör en sista mugg nu då. Och så har vi inte tillräckligt med scrap metal. Fan. Sådär. Åh, vi väntar på den här lilla rackaren också. Sådär. Scrap metal. Perfekt. Då ska vi se om vi kan slänga in något mer här i. Släng in lite med palmblad här. Vi skulle behöva mera plankor. Det skulle vi behöva detta. Vi skulle även behöva grilla lite mer potatis. Det, som man gör. Så. Grillar vi potatis. Vi slänger bort plankorna så. Så har vi potatisen. Plockar upp lite mer plankor här så kan vi fortsätta bygga lite grann. På vår fina raft. På vår raft. Så. Vad har vi den då? Vi tar window, tar vi. Nej, nu är det så här konstigt igen. Jag vill inte sätta den där, jag vill rotera dig. Sådär ja, sådär. Boom. Och boom. Boom, vi behöver med palmblad. Och palmblad har vi ligger här inne. Tänk så smidigt, tänk så bra. Tänk så bra vi har det. Vi drar över några palmblad, drar över. Sådär, 20 stycken. Är du, våran dryckessituation är inget bra det. Sådär då. Sådär, så kan vi ta och slänga dit dem igen. Boom. Så tar vi och bygger lite mer fönster. Eller ska vi ta bara en wall? Vi tar ett fönster i mitten. Ta två fönster i mitten, så. Och så tar vi två stycken utan fönster. Vänta. Jag tyckte jag såg en till haj här. Det är en haj där. Som jävligt dryg. Jag tyckte jag såg en till. Ah, ja. Så. Mer plankor behöver vi. Rackarns alltså. Plankorna går åt. Jag tror att jag ska ha mer plankor. Oh, där har vi. Hoppa i. Tack så. Jag tror att vi ska ha mer plankor. Där har vi lite mer plankor. Precis. Så där. Då borde vi kunna bygga lite till i alla fall. Wall. Perfekt. Boom. Och boomily. Boom! Se så fint vi har det! Vi har det så fint och vackert och vackert och fint här. När vi ändå står här på kvällskvisten så skulle vi kunna ta och fiska lite grann. Jag ställer mig hitåt så jag har koll på hajen. Det är fan viktigt alltså. Att hålla koll på den här rackarns hajen. Jag känner det att... Oj, mat. Vi har fått dåligt med mat också. Det här var lite krisigt avsnitt. Vi behöver få bättre koll på saker och ting.
Släng på den här firren också som vi gjorde. Och så tar vi upp vattnet. Vi tar och dricker vattnet. Boom, boom. Tar och fyller på med lite nytt. Fill. Så ja. Det där är konstigt. Nu försvinner muggen. Jätteskumt. Vad har vi här igen? Uppe i vårt utsiktstorn. Det är kolsvart. Jag ser ingenting. Det är ingen kul. Kvällarna är fan ingen kul alltså. Vad är det med mat? Perfekt. Plantar vi några nya seeds. Perfekt. Så tar vi och käka lite. Vi behöver verkligen äta en bit mat. Hopp. Vad har jag sagt åt dig? Varför kan jag inte hugga dig för? Fan, jag fick den. Okej. Jag fattar. Jag trodde att den här väggarna skulle göra så att de skyddade själva plattformen. Men tydligen så är att när de tar bort den så tar de bort både vägg och plattform. Det sätter ju saker och ting i lite perspektiv. Jag tar inte saker och ting för givet längre. Det var jäkligt. Ja. Det där lär vi fundera på hur vi ska göra. Hajen är ett stort bekymmer. Så, ta upp firren. Vi tar och käkar firren. Vi behöver mat. Ta upp vatten. Drick. Okej, jag kan göra sådär. Det visste inte jag. Okej. Det går lite fortare. Ja, jag hittade ett kommando så jag snabbt kunde ta och fylla på, eller sätta ut dem i hotbaren. Sådär. Så, jäklar alltså, det är mycket att göra idag. Mycket att göra idag. I vårat fina hem nu. Sådär, jag tillverkade en till vatten. Sådär, nu står det 3 stycken och kokar vatten hela tiden. Vi slänger på någon potäter till här. Jag vet som sagt inte. Fan, vi skulle behöva göra en till matstation alltså. Där har vi den. Har vi råd? Craft. Gör 2. 2 nya matstationer gör vi. Lägger vi den där. Sådär. 7. Skulle vi kunna sätta dem. Det är lite trångt här. Där. Och så skulle vi kunna ta en till. Där. Det betyder alltså att du kan sätta ut potatis. Och den där är klar. Då tar jag jättegärna upp den och slänger dit en ny potatis. Potatisen går väldigt fort att. Där. Nu jäklar hörni. Dricker väl den också då. Det jag skulle säga var att. Känns mycket bättre nu. När man har flera. Mat och. Vattenstationer. Det går så jävla mycket fortare då att fylla upp både vatten och mat. Sådär. Potatisarna är färdiga. De kan vi ta. Tar vi och käkar dem också. Behöver tänka på maten också. Vi får inte slarva med maten hörni. Viktigt att äta ordentligt. Sådär. Nu mår vi bra. Nu mår vi riktigt bra. Har jag plats? Ja, då har jag. Sådär. Jag tror att vi tar och fyller på den här kistan lite grann. Det här får bli bladkista. Bara massa blad får ligga i den här kistan. Vi gör så. Blad. Där är med blad. Man kan bara dra 10 taget tror jag. Ja, precis. Får vi dra den där då. Det får bli en bladkista. Kan man flytta de här? Jag hade önskat det, men det kan man tydligen inte. Okej då. Fair enough. Den här potatisen borde vara färdig va? Harvest, perfekt. Sätter vi ut nya seeds. Sådär. Vi har faktiskt en övervåning att jobba med också. Men det tror jag får bli i nästa avsnitt att vi fortsätter bygga på övervåningen. För jag tänkte avrunda nu för den här gången. Och jag vill tacka er alla som lämnar så fin feedback och ger mig så mycket positiva kommentarer på mina videos. Framförallt mina RAF-videos också. De verkar extra populära just nu. Så tusen tack hörni för att ni har hängt med idag. Glöm inte att följa mig på sociala medier. Jag heter I'mTome där på Instagram. Och glöm inte att lämna kommentarer i kommentarsfältet för jag älskar att läsa era kommentarer. Ha det så jättebra nu, ses som vanligt nästa gång. Ta hand om er och... Tjing tjong!